Vi stänger dörren, låser huset, lägger nyckeln i sitt skåp, packar bilen för en helg, GPS är laddad och klar. Du säger norr eller söder, jag svarar där vädret är bäst. Vi lämnar gården bakom oss och åker mot solen där den skiner som mest. I vår husbil, friheten, ingen schema, bara vi. Anne och Stefan, vägen fram, nya drömmar för varje mil. Vi pausar gården, låter den stå ett tag. I vår husbil, Hej och välkomna till en ny video. Denna gången blir det en husbilsvideo. Vi har precis varit i Ängelholm på ortopedimottagningen. Jag har varit inne på en kontroll för min hälsena. Vi ska dit igen i höst. Får vi se om det blir operation eller inte. Men nu har vi varit där och nu är vi på E6an. På väg mot Uddevalla och husbilsträffen på Unda camping som Gikitas och Berggrens Bilbo anordnar. Idag är det måndag. Husbilsträffen börjar ju inte förrän på onsdag. Den är onsdag till söndag, men vi har måndag till söndag. Så att nu blir det en vecka i husbil, så titta gärna kvar på kanalen så får ni hänga med på den. Då börjar vi närma oss Unda camping. Här framme har vi bommarna. Ska jag gå ut och så ska jag checka in oss. Och så kör vi upp till vår plats. Då har vi kommit på plats 41. Tyckte det såg ut till att luta som fanken, men det var inte så farligt faktiskt. Vi har kört upp på klossarna och står i princip i våg på alla håll. Så nu håller vi på att fylla vatten. Oj, hade jag den där. Så. Frun står där nere vid kranen. Och jag står och passar här. Och vi fyller naturligtvis med vårt vattenfilter vi köpte av Ludde och Anneli. Jag kan ju visa lite. Där sitter Marlene och njuter. Martin jobbar. Och där har vi Christer och Helen. Jättefin plats. Med trädäck. Gigantiskt trädäck. Här kan vi ha långbordet här. En dansbana. Men som sagt, vi fick köra upp på klossarna där, men det var inte så farligt som jag trodde. Det såg väldigt snett ut när vi kom. Men det löste sig väldigt, väldigt bra. Nu ska vi se hur mycket vi fyller så vi inte sprutar hela trädäcket med vatten. Ja, vi har fyllt 43 liter. Vi behöver ju inte fylla hela nu när vi har så nära. Vi har ju vatten där vid stolpen så att ja, skönt att vara på plats är det. Så att och just det glömde jag filma. Uddevallabron har vi ju där. Fin utsikt över havet. Vi har ju en så kallad premiumplats då. Kostade nog någon krona mer tror jag. Men då får vi den här uppe på höjden med den utsikten. Och trädäck framförallt. Här kommer vi att bo bra en vecka. Riktigt bra. Men nu ska jag hjälpa till att fylla vattnet färdigt och så återkommer vi. Då är det dags för lite kvällsgrillning. Och vi har lite kycklinglårfilé. Och så får man ju ha ett gott glas rött till det. Och så har vi tänt på lilla Weben.
Den är ju pensionerad egentligen, men det funkar alldeles utmärkt. Så att vi kör den. Så nu ska jag lägga på lite kyckling på den. Det brinner på rätt bra. Jag tror jag sänker värmen lite faktiskt. Så. Har vi sänkt den. Jag har ju pensionerat denna grillen som sagt. Jag letar ju efter något som är bättre. Men jag har inte hittat något än. Faktiskt. Så att vi får väl avvakta lite. Jag vill ju gärna ha en som jag kan koppla på det uttaget där. Jag har ju ett gasuttag där. Där kan ansluta slangen. Men det är ju avsett för stekhällen. Men jag har inte hittat någon grill som är tillräckligt tillfredsställande för att jag ska köpa den. Så att därför kör vi den här lilla Weber-grillen. Och det är ju med en sån liten gasoltub då. Och det funkar ju alldeles utmärkt det också naturligtvis. Men det är inte riktigt det jag vill ha. Men vi letar vidare. Men ikväll får detta vara tillräckligt för att grilla de här kycklinglårfiléerna. Ja, vi står ju helt fantastiskt här. Grillen är igång. Och jag har kycklinglårfiléerna som jag visade innan är igång. Och vi har världens altan. Det är ett riktigt dansgolv. Faktiskt. Riktigt, riktigt bra. Markisen är ute. Cyklarna är framme. Grillen är igång som jag sa. Något de har här som de lånar ut är faktiskt väldigt, väldigt bra. Här med trallen så har de såna här. Man sticker ner emellan trallen och så vrider man dem ett kvarts varv. Och så låser de under trallen. Så kan man fästa linan till markisen där. Funkar skitbra. Jättebra. Nu har Marlene och Martin lite besök där borta. Ser jag. Oj. Sådan. Varför får jag inte det att funka nu då? Så. Får vi zoomen att funka. Man lite besök. Ja. Vi ska äta och sen ska vi gå över till Marlene och Martin efter det sen och prata lite skit. Så att vi ska bara käka som sagt och vi brukar ju inte filma det så att vi syns väl i gryningen så stoppar vi dagen med detta. Sov gott och ha en god natts sömn. God morgon, god morgon. Idag är det onsdag och husbilsträffen drar igång. Dock ska det bli riktigt skitväder ser det ut som i 2 dagar här. Både onsdag och torsdag ser ut till att regna. Men ja, det är som det är. Det kan man inte göra någonting åt. Faktiskt. Så att det är bara att gilla läget. Frun är ute och går med vovven. Och jag tänkte jag skulle sätta på lite kaffe. Så är det klart när hon kommer hem. Men vi får väl se hur dagen
utspelar sig. Så vi har väl alla anledning att återkomma till det. Klockan är rätt tidigt. Jag såg Martin var uppe, han satt och jobbade. Annars så sov de flesta tror jag. Så att jag kör igång kaffet och så återkommer vi med vad som händer idag. Ja, då tar vi en liten promenad med råttan. Det är ingen värme kan jag säga. Men det har ramlat in en del husbilar här nere nu som ska vara med på träffen. På gräset här nere. Vilka vet jag inte riktigt. Men det kommer väl att visa sig. Det kommer 50 bilar idag i alla fall. Och så kommer det ytterligare 100 bilar imorgon. Tydligen. Ja, mellan 100 och 150 bilar. Men vi tar en liten sväng med råttan nu i alla fall. Och få upp värmen. För sen ska det ju börja regna. Och imorgon ska det ju regna hela dagen. Så att det blir vad det blir. Men man kan ju inte påverka det någonting. Så det är bara att gilla läget. Men som sagt, det är ingen värme. Det är lite kallt och ruggigt. Men klockan 3 idag i alla fall så är det lite fika uppe i restaurangen. Ska vi träffas så får man väl se vilka som är här. Det blir spännande. Ja, här nere är ju en frisbeegolfbana. Väldigt fina promenadstråk här. In i bokskogen här. Grönt och fint. Ända in till vattnet. Ligger där. Lite badstränder både här och där. Väldigt fint faktiskt. Det är ju så fint nu på våren när boken börjar slå ut med de här ljusgröna fina bladen. Här uppe har vi en frisbeekorg till. Och där uppe är det ytterligare en. Längre upp där. Ja. Fint. Och en liten vik som går in. Jättefint. Kommer vi väl ner till den stora viken ut mot Uddevallabron sen kan jag tänka mig. Det var en fin liten plats här ute. En liten berghäll. Lite fikabord. Till och med en liten grill tror jag. Skulle man ju haft fiskegrejerna med sig här. Kunde man ju gjort några kast. Faktiskt. Kanonfint. Ja. Riktigt fint. Tänk om vi kunde haft lite sommarväder bara. Det hade varit ännu bättre. Det måste vara fint. Måste vara fint. Ja, men i morse sken ju solen så att det är ju nu vid lunch här så börjar det att mulna på. Men det vet vi om. Att det blir lite regn idag och imorgon. Sen ska det bli lite bättre väder fredag, lördag. Och söndag åker vi ju hem. Vi fortsätter.
Då har vi gått runt den här lilla kobben här. Vi är uppe i nederkant på campingen igen. Lägger långläggarna med världens utsikt ut över bukten. Riktigt fina platser. Och där uppe ligger restaurangen som vi ska träffas klockan 3 på lite eftermiddagsfika. Ja, det var en skön promenad. Var det. Men nu får man hem och värma sig lite. Som jag sa innan, det är ingen sommarvärme. Definitivt inte. Men det är skönt att komma ut och röra på sig lite i alla fall. Då hade vi lite tur. Nu är klockan 3 och vi ska upp till eftermiddagsfikat uppe i restaurangen. Och det började regna vid 2 här faktiskt. Det regnade på rätt bra. Men nu har det faktiskt slutat. Det blir uppehåll. Jaha, vi ska upp där. Ja, jag hittar inte riktigt här. Men det gör min fru. Så det passade ju väldigt bra att det blir uppehåll precis när vi skulle upp till det. Ja, så nu är vi snart där. Får vi se hur mycket vi filmar där inifrån. Nu har vi kommit upp på eftermiddagsfikat. Ja, Malena har redan dratt i sig igen. Och det är ju Irish coffee. Det kör vi, Lars. Skål! Har vi... Smakar fantastiskt bra. Så nu sitter vi här och njuter lite. Vi satte oss inne i restaurangen. Det finns en ute också som är inglasad i och för sig, men det var inte... Det var inte som man satt där i bara överkropp och shorts, som jag säger så. Det var rätt kallt. Inga värmare överhuvudtaget. Nu ska vi... Ja, men då sken ju solen. Men idag är det ju ingen speciell sol på himlen, kan jag säga. Så att det var lite rått där ute, så vi satt oss inne. Och då träffade vi Britt-Marie och Lars. Som också precis har kommit hem ifrån sin fantastiska resa i Spanien och Portugal. Den kan ni se på YouTube. Följ BM Lars reseblogg där. Så de har både Instagram och YouTube. Så följ gärna dem. Så får ni se många fina resmål. Ja, nu ska vi ju se här. Det kommer ju från och med imorgon kommer det att vara pizzatävling här mellan Jekitas och Berggrens Bilbo. Och pizzorna som kommer att serveras då är här på bordet nu då. Den är Jekitas och den är Berggrens Bilbo. Så nu får vi se. Är tanken att ni ska proväta här nu eller? Och så kommer ni att prata i egen sak då, förmodar jag. Och Helena har redan däckat. Hon är under bordet. Ja. Det liknar ju en typ calzone, kan jag tänka mig. Den där ser ju jävligt fräsch ut. Det är lite avokado tror jag. Lite prosciutto eller någonting sånt där. Lite basilika. Lite fetaost. Ja, det blir spännande. Det finns anledning att återkomma i detta ärende tror jag. Nu hann jag ju inte filma det, men här är ju en social orgie av sociala medier kan jag säga. Alla var uppe med telefoner och jag kan garantera inom 5 minuter så kommer allting ligga på Instagram. Jaha, nu ska ju då de proväta sina egna pizzor. Det blir ju spännande.
Man tycker det är bäst utav de här. Det var bara bröd där, Christer. Den är redan, det var mycket vitarsmak i brödet. Det var det. Det låter fantastiskt. Ja, nu börjar Martin sno på Marlens pizza där. Tycker du inte om din egen pizza, Martin? Jag ska börja med motståndet först. Okej. Jag har ju så bra. För du äter inte den här. Nej, men han kan ju peta bort räkorna. Räke? Ja. Vad ser du räkorna? Jo då, det är räkor på. Där är räkor. Det är det. Väl dolda. Han måste ju smaka i alla fall. Ja, det får du göra utan Ja. det får du smaka. Ja. Men som jag sa innan, det finns anledning att återkomma i detta ärende. Imorgon ska vi prova dem själva. Och så ska vi rösta. Då är vi hemma från eftermiddagsfikat uppe på restaurangen. Men det var trevligt. Vi träffade gamla bekantskaper men även nya bekantskaper. Och det är ju så det ska vara på en husbilsträff. Däremot så såg jag det, eller jag märkte det nu när jag satt och redigerade, att jag sa att vi återkommer imorgon när vi har provat Gikitas och Bergens Bilbos pizza. Men det får komma i nästa del av den här, annars så blir denna videon alldeles för lång. Jag är redan uppe i 23 minuter såg jag på denna video. Så att vi ber att få återkomma med det. Och därmed avslutar vi del 1 ifrån husbilsträffen på Unda camping i Uddevalla. Vilket hittills har varit jättetrevligt. Vi har dock inte vädrets makter med oss. Men som jag har sagt tidigare i videon så kan man inte göra något åt det och då är det ingen mening att lägga någon energi på det. Så att det är bara att gilla läget och vi kommer att få en fantastisk Kristi himmelfärdshelg ändå. Så häng kvar på kanalen och så kommer del 2 vad det lider. Prenumerera gärna på kanalen om ni inte redan gör det. Och det är många som inte gör det kan jag säga. Och kommentera gärna. Det är himla trevligt med kommentarer. Och så får ni gärna trycka en tumme upp om ni tycker det var bra. Och tycker ni är skit så trycker ni en tumme ner. Det är lika okej det. Så syns vi i nästa video eller vlogg. Howdy så länge.